Grand Rapids i Michigan är inte direkt någon världsmetropol. Men det är här som Detroit Red Wings farmalag spelar. Jag har inte en aning om vad man kan visa Grand Rapids faktiskt. Det är inte direkt så det är kul att se vad det Stefan har ett ettårskontrakt med Red Wings men spelar i farmalaget. Han hyr ett hus i en av Grand Rapids förorter. Jag menar, jag betalar lika mycket för ett hus här som jag betalade för en lägenhet i centrala Jönköping. Så sett så är det väldigt bra. Plus att jag kan öppna garaget på en bil. Det är väl det jag mest är. Det skulle vara lätt att tro att det här är hockeyns bakgård. Men så är det inte. Fans, it's time to add some laundry to that line. När Grand Rapids har hemmamatch så är det 10-11 tusen på läktaren. Det är fest och drag. Och med undantag för att det är mycket ungdomar och barn på läktaren så skulle man kunna tro att det är en NHL-match. Det är väldigt mycket powerplay och boxplay, mycket utvisningar. Väldigt hög fart, inte så jättestrukturerat alltid, men det är alltid skott på mål, pang, pang. Ja, det är rolig hockey, kolla. Jag tycker jag har fått jobba på det jag varit dålig på innan då, så jag känner mig som en mycket bättre målvakt idag än för bara några månader sedan. I och med att just de grejerna som jag verkligen behövde jobba på har jag fått bort mycket och blivit mycket bättre på. Jag är inte riktigt nöjd, i alla fall inte jag som är där. Jag har hjälpt med den på att i alla fall få spela en NHL-match och så ta det där, gå därifrån sen. Men just när man var liten, man började spela de här NHL-spelen på tv-spel och det var det häftigaste man visste då. Och sen att kunna själv vara en del av det. Det är väl det som är lite av drömmen också. Drömmen, ja. Hur än man vrider och vänder på det. Farmaligan är inte NHL. Det görs inga tv-spel om spelarna i Grand Rapids. Det här är bara en del på vägen. Stefan Liv har större drömmar än så här. Två, då går jag nog med Stanley Cup-bucklan under armen. Ja. En fin kostym och just firat att vi har vunnit Stanley Cup med Detroit.